tror inte jag är redo för något seriöst. Det är helt okej om inte du är redo. Jag menar, vi har inte bråttom du. Jag förstår att han fuckar dig, men jag är That's the problem. Jag kommer aldrig såra dig. Jag har inte sagt att jag tror att du skulle såra mig. Alltså... No offense, nu vill jag vara helt ärlig med dig. Du kanske inte heller direkt har de bästa förebilderna och relationer heller. Who efter din pappa. Are you? Jag vet att jag inte vill förstå dig. You're done. You're done. Okej. Okay. När skulle ni sjunga? Klockan 10. Och efter det så drar vi, eller? Now let me offer this as a rebuttal. No! God, please, no! No! Don't be suspicious. It's Britney, bitch. Forna dagar, flydda åren kvar. Lämna mig på balen. Jag gick dit för din skull. För vad då? För att göra en svartsjuk, eller? Nej, jag har försökt säga till dig att jag inte varit redo för en seriös relation och du har inte lyssnat på mig. Okej, så det är mitt fel att du behandlar mig som skit. That's it. Me too. Get her out of here. Okay. Allt bara råkar bli så, det är inte ditt fel. Vet du vad problemet är? Det är att du går runt och ser dig själv som något slags jävla offer bland alla brats. First of all, you're not gonna speed past that like you didn't just say what you just said. So yeah, they hit me with that one. Doesn't even hurt. At this point, I'm numb. There's no feelings. So you can't even hurt me.